Okidok. Så. Nu vet vi en massa saker som inte ligger bakom arbetslöshet. Men hur ska vi då förklara arbetslöshet? Vi ska börja med att kolla på inflation, centralbanken och reservarmén. Och vi ska... vad heter det? Ja, vi ska använda det här begreppet som vi introducerade tidigare utan att förklara. NAI-arbetslöshet. Non-accelerating inflation. The non-accelerating inflation level of unemployment. Okej. NAI. Och vi ska förstå vad det innebär. Men nu får ni hålla i för det är lite komplicerat. Okej, vi måste börja med tre definitioner och sen tar vi om modell, ekonomi och sen en till. Och i den här, då får vi arbetslöshet. Okej, håll i er. Definition 1. En enkel arbetsmarknad. I en enkel arbetsmarknad konkurrerar företag om arbetskraft genom att erbjuda olika löner. Så självklart konkurrerar alltid företag om arbetskraft. Och det gör de genom att, bland annat genom att erbjuda olika löner. De kan också erbjuda olika villkor och sånt, men vi fokuserar om lönerna. Allt arbete är av samma typ. Det här var ju en enkel arbetsmarknad, eller hur? Och alla är lika angelägna att arbeta. Arbetslösa kan omedelbart matchas med företag som söker extra personal. Och löner och priser kan justeras omedelbart. Okej, så det här är en väldigt, väldigt enkel arbetsmarknad. Det är både enkel i bemärkelsen av att till exempel allt arbete är av samma typ. Alla är lika angelägna att jobba. Men det är också enkel i bemärkelsen att marknaderna funkar väldigt bra eller perfekt. Okej, det finns ingen matchningsproblem till exempel. Det finns ingen tröghet i anpassning av priser och löner. Okej, och vi ska jämföra den här enkla arbetsmarknaden med en komplex arbetsmarknad. I en sådan konkurrerar företag om arbetskraft genom att erbjuda olika löner. So far so good. Men nu, arbetstagare varierar i kvalitet på ett sätt som kan vara svårt för arbetsgivare att upptäcka. Så vissa personer i arbetskraften är kanske olika duktiga på att sköta sina jobb. Okej, så vissa är väldigt duktiga, vissa mindre duktiga, till exempel. Och deras vilja att arbeta varierar också. En del är superangelägna att få jobb och jobbar stenhårt om de får. Andra är liksom, jo, men jag skulle gärna ha jobb om jag fick, men de kanske inte är lika angelägna. Men alla blir mer motiverade när lönen är högre. Och de blir även mer motiverade när arbetslösheten är högre. För när arbetslöshet är högre, då är det liksom tuffare att få jobb. Då riskerar man att fastna i arbetslöshet länge om inte man verkligen anstränger sig för att hitta jobb. Okej. Företaget satsar stora resurser på att rekrytera lämplig arbetskraft. Och resurserna som krävs är en avtagande funktion av både den relativa lönen och arbetslösheten. Okej, vad betyder det där? Det betyder att om ett företag erbjuder höga löner jämfört med andra företag, då är det lättare för dem att hitta bra arbetskraft. Så ju högre löner de erbjuder, desto mindre de måste jobba för att få tag på folk. För folk söker upp dem, rätt personer. Och dessutom,
arbetslösheten. När det är hög arbetslöshet, då är det också lättare för företag att få tag på rätt personal. För att det finns helt enkelt fler att välja på som är mer angelägna att hitta jobb. Löner och priser justeras då och då, inte kontinuerligt. Okej. Så det skiljer sig på en hel rad sätt mellan den enkla arbetsmarknaden och den komplexa. Och såklart, den komplexa är mer komplex och mer verklighetstrogen än den enkla. Okej, so far so good. Tredje definitionen. Företag i en ekonomi håller på. Okej, vi antar, för att förstå den här definitionen, vi antar att företag i en ekonomi håller på att bestämma lönenivån för nästa år. Definiera baslönen, W, som den nuvarande genomsnittliga lönen justerat för att ta hänsyn till inflation samt produktivitetsökning. Så i en statisk ekonomi helt utan inflation och helt utan ekonomisk tillväxt, då är W helt enkelt den genomsnittliga lönen. Men om till exempel inflationen är 2% per år, produktivitetsökningen är 1% per år, blir baslönen W lika med den nuvarande lönen plus 3%. Okej. Så det är nästa års lönenivå. Baslönen för nästa år är W. Det var vår tredje definition. Och hur kommer det här att hjälpa oss? Ja, det ska vi se nu. Modell ekonomi 4. Anta en ekonomi med en enkel arbetsmarknad och noll arbetslöshet. Anta att varje företag är i färd med att bestämma lönenivån det kommer att erbjuda under det efterföljande året. Vad bestämmer företag i ett särskilt företag, ett enskilt företag, för lön, betecknat WI? Ja, och om vi tänker igenom det här noggrant så kommer vi landa i att företag i kommer att bestämma WI lika med baslönen W. Okej, så vi går hit. Då får vi att WI är lika med W. Vi kommer att sätta lönen lika med baslönen. Varför då? Det var en enkel arbetsmarknad. Vad har det med saken att göra? I en enkel arbetsmarknad konkurrerar företag om arbetskraft genom att erbjuda olika löner. Allt arbete är av samma typ. Alla är lika angelägna att arbeta. Arbetslösa kan omedelbart matchas med företag. Löner och priser kan justeras omedelbart. Så frågan är, i den här enkla ekonomin, om man erbjuder mindre än baslönen, då lär man inte få några som vill jobba åt den. För antagligen, eller vi säger så här, det är lite Nash-jämviktstänk här. Är det här en Nash-jämvikt? Oops, sorry, ni måste få se det där. Är det här en Nash jämvikt? Ni får kolla era mikroanteckningar om ni inte minns vad en Nash-jämvikt är för något. Jag kommer inte förklara det. Är WI lika med W för alla i? Är det en Nash-jämvikt? Okej, så vi antar då att vi har ett företag och alla de andra. Och vi antar att alla de andra här erbjuder W. Och sen har vi företag i. Erbjuder de också W? I så fall är det en Nash-jämvikt. Ja, om de erbjuder mindre än W, ja, då kommer ingen att vilja jobba åt dem. För de kan omedelbart få jobb hos de andra
för en högre lön. Okej. Om de erbjuder mer än W, ja, då kommer de att få den arbetskraften de behöver. Men de kommer att ha en hög lönekostnad för ingen nytta. För de kan rekrytera alla de behöver om de bara pröjsar W som alla andra. Det finns ingen anledning att trissa upp lönerna. För arbetsmarknaden är så enkel. De kan få tag på alla de vill trots att det inte finns någon arbetslöshet. Genom att erbjuda samma lön som alla de andra företagen. Okej. Okay. Så du kan få icke-accelererande inflation trots att arbetslösheten är noll. I den enkla ekonomin, den enkla arbetsmarknaden. Men så vad bestämmer företag I för lön betecknat WI? Det bestämmer WI lika med W. Vad blir nivån på NAI i arbetslösheten? Det blir noll. Okej. Men femman. Antag nu en ekonomi med en komplex arbetsmarknad och noll arbetslöshet. Anta att varje företag är i färd med att bestämma lönenivån för nästa år. Vad bestämmer företag I för lön, betecknat WI. Är WI lika med W fortfarande Nash? Och svaret är... Oops, nu är det här igen. Svaret är... Jag har i alla fall lärt mig nu vad det beror på. Nej, det är inte längre en Nash-jämvikt. Det går inte för företagen att erbjuda baslönen när arbetslösheten är noll. Varför inte? Det ska vi kolla på nu. Så, vi har en komplex arbetsmarknad. Om arbetslösheten är noll, då har vi arbetstagare som varierar i kvalitet som är svårt att upptäcka. Deras vilja att arbeta varierar. De blir mer motiverade när lönen är högre och även när arbetslösheten är högre. Företagen satsar stora resurser på att rekrytera lämplig arbetskraft. Och resurserna som krävs är en avtagande funktion av både den relativa lönen och arbetslösheten. Okej, så grejen är, när arbetslösheten är noll, då måste företagen lägga massor med resurser på att försöka rekrytera lämplig arbetskraft. För man vill få bra personer och det är svårt att veta vilka som passar för just ens företag. Och man vill locka folk att söka till just en. Hur gör man det om man erbjuder baslönen fast arbetslösheten är noll? Det är svårt. Okej. Om man erbjuder lite mer. Om man gör så här. Om man erbjuder... Oh, nu. Sorry. Om man erbjuder WI större än W. Och alla de andra erbjuder W. Så man erbjuder högre lön än alla de andra. Då har man ju betydligt lättare, rimligen, att rekrytera arbetskraft. Så man sparar en massa pengar i rekryteringsprocessen genom att erbjuda högre löner. Och man får högre kvalitet på arbetskraften och så vidare. Så vart och ett av företagen vill erbjuda mer än baslönen. De vill erbjuda en lönenivå som är högre än vad som, en lönehöjning så att säga, som är högre än vad som är motiverad av, de vill erbjuda en lönehöjning som är större än vad som är motiverad av inflation och produktivitetsökning.
Så de vill erbjuda en rejäl skjuts i den nivån för att få ner sina kostnader för rekrytering och för att lyckas rekrytera bra folk. Men om det är sant för ett företag, då är det så sant för alla företag. Så alla företag vill erbjuda högre löner än baslönen. Vilket innebär när alla erbjuder en sån här löneskjuts, då måste priser öka snabbare än den nuvarande inflationstakten. Alltså måste inflationen accelerera. Så när arbetslösheten är låg så måste inflationen accelerera. Den här accelerationen, så länge arbetslösheten är så pass låg, då kommer den att fortsätta. Så på sikt kommer du få hyperinflation. Att det inte är hållbart liksom. Det går inte. Så är arbetslösheten så där låg. Det finns egentligen ingen vettig jämvikt för ekonomin. Det här är inte en möjlig långsiktig jämvikt. Så vad är den möjliga långsiktiga jämvikten? Det ska vi ta i nästa video.